om The Red Mile. De kommer här och har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V64:s femte avdelning, The Red Mile. Invändigt nummer ett, Harry Heathrow. Utifrån kommer fyra, Magic Carpet Ride. Längre ut snabbt också fem, Västerbo on the News. Nummer fem, Västerbo on the News, tar över ledningen. Galoppar varit för sex, Uno Josselin. Ur den är diskvalificerad nummer sex, Uso Josselin, Kim Eriksson. Ur den första svängen med fem Västerbonden News i ledningen följd av ett Harry Heathrow via spåren 10 Fredericus. 500 meter på kilometertiden under kant 11. Här kommer 10 Fredericus upp utvändigt om fem Västerbonden News. Där bakom följer på innerspår 1 Harry Heathrow i andra spår 4 Magic Carpet Ride US som trea på innen. Där har vi nummer 3 Moving On. Tredje utvändigt för 7 Edward Dale. Allra sist i andra spår 8 springer om. Allra sist på innerspår där avslutar nummer 9 Cassius Cantab. Ledande 5 Westbound News till 1000 meter. Varvet på 11,5. Nummer 5 Westbound News strax in i slutsvängen har 10 Fredericus snett utvändigt i rygg på ledaren 1 Harry Heathrow. Som tvåa i andra spår, fyra Magic Carpet Ride US. Då provar nummer 7 Edward Dale attack i tredje spår med som tvåa i tredje spår, 8 springer om. Vi har om mindre än 300 meter ifrån mål, The Red Mile 2017. Inför upplopp kommer i ledningen 5 Westbound News. Här kommer de längre ut i banan. Det är 5 Westbound News som leder med 100 meter kvar. 7 Edward Dale försöker, men Johnny Takter invändigt med nummer 5 Västerbo on the News.
Jag har trott på honom väldigt, väldigt länge. Och köpte han som treåring. Och dåvarande tränaren tyckte inte det var sån utveckling igen. Tur det blev fel där, att det fanns mer. Ja, jag gillar hästen. Grattis. Tack så mycket. Gratulerar. Tack så mycket. Du var Västerboende News idag. Ja, det är fin. En sån gammal, en riktig atlet tycker jag. Han är hemma i gulddivision och springer och latchar. Det är så fina hästar möter också. Så att, nej, han vet vad det går ut på. Hur var känslan upploppet ner när de kom utifrån? Ja, bra känsla. Grattis. Ja, tack så mycket. Johnny Takter, serien Västerboende News vinner The Red Mile. Det är parköken i Bildal som äger hästen. Säga att här i The Red Mile är det hederspris i segrande hästägare, tränare, körsven och hästskötare. Givetvis hederstecket till segrande häst och hederspris även till segrande häst uppfödare. Bildal, tränad av Halmstads Patrik Södervall och körd av Johnny Takter.